jag tycker är bra är att den är, ligger ganska nära måleriet. Mm. Man kan få nyanser på ett annat sätt. Och man kan ha, jobba med täckfärg som man får täckande ytor. Man kan jobba med en penna som man får sträckan från en penna. Man kan jobba med många olika sätt och man ser verkligen de olika sätten i bilden. Mm. Det tycker jag är jättefint. Man har en montagefilm som man kornerar. Och det gör man genom att lägga den på en litosten och så vatten och karborundumslipulver. Mm. Och så en liten sten ovanpå och så kör man den som en åtta några gånger tills man tycker att man får den så bra som man vill ha den. Mm. Och då, det gör man för att man ska få en yta att jobba på. Som så att färgen ska kunna fästa. Ja, och sen det jobbar man bara med svart färg på den. Och sen så efter det så belyser man plåten och det är en positiv offsetplåt som man har. Så lägger man den här filmen på och så lägger man det bakom bord och så belyser man den i 35 sekunder på de plåtarna vi gör här. Och sen framkallar man det med en framkallare. Ja, går väldigt fort. Och sen för att man ska bevara det här så lägger man en tunn gummering över. Agum-Z använder man jättemycket till detta. Den ger hinnan så den går i överallt där det inte kommer färg. Då kommer den att skilja på det så att man inte får färg i dem. Och det är precis överallt där det nu inte är bildyta. Men vad är det som gör att det inte sätter sig där du vill ha bilden nu då? Det är dels den här gummeringen och dels när jag, innan, precis innan jag valsar så har jag vatten. Mm. Och när gummeringen börjar bli mindre bra på den så får man gummera igen. Så det gör man flera gånger under själva tryckningen också. Det här är en sån transparens. Så bara är man bara har i på. Transparent och lite smidigare att jobba med. Det är som en sammetsbitta. Det här så ska det vara rätt ljud. Då ska vi börja valsa. Och sen så valsar man då färg på den och då använder man ju vatten som mellan. Och man gummerar emellan lagvärmen också. Så att för att så fort gummeringen börjar släppa det lilla minsta, vilket den gör när man håller på länge, då sätter det igen. Så då blir det liksom färg där det inte ska vara färg, runt om oftast där man har färg. Och det, så då får man köra den. Sen så kan man då bygga upp färgen, framförallt kan man bygga upp färgen i flera lager. Ju svartare man vill ha eller ju rödare man vill ha eller vad man nu har för färg. Så kan man liksom trycka flera gånger så blir det mer och mer färg. Och den kan också bli jättetransparent verkligen som en akvarell om man vill. Ska den bilden fastna på denna här? Den här är ju helt ren, den har du
Den är blå nu. Nu kör jag den. Så stannar den där. Och sen när jag trycker tillbaka nu så går den ner och hämtar den. Trycker den där. Wow. Så fastnar det där. Och nu har jag ju bara lagt det första. Det tar ju alltid en stund innan bilden. Dels att färgen sitter där och dels att det sitter ordentligt med färg i valsen. Mm. Så första trycket är bara liksom, ja, det är bra att se att det kom på rätt ställe. Mm. Så nu ska jag fortsätta valsa. Men när man sedan är mer inkörd, kan man då köra flera tryck utan att valsa emellan? Eller? Nej, man behöver valsa mycket. Färgen försvinner liksom. Men jag kör två gånger kör jag. Mm. På en invalsning. Mm. Det känns ju som en mycket renare teknik, eller vad man ska säga, om man jämför med koppargrafik där det är liksom färg överallt, så är det liksom bara det är mest den färgen som man vill ha som man som kommer dit och sen kanske något lite extra, men Nej, men ibland det som händer kan hända är ju det här att det börjar sätta igen. Ja. Det enda som hjälper, antingen får man börja om, tvätta ur den, eller så gummerar man. Mm. Gummering emellan så fort det börjar sätta igen. Fyrkantigt format. Plåten är fyrkantig, men bilden kan vara var som helst så att säga, på pappret. Mm. Den behöver inte sluta i en kvadrat eller, eller så, utan den kan liksom flyta ut lite. Mm. Men man får ganska mycket motion. Man valsar på plåten, man går runt, man torkar. Mm. Det är ganska mycket bitar i det hela. Mm. Så, skönt.